trend som håller i sig att jobba med lite extra ögonmakeup. Det är väldigt inne med mycket färgglada eyeliners, färgglada skuggor. Det är alltid kul att jobba med en monokromatisk look som man kan matcha till sin outfit, smycken. Det finns inget rätt och fel med makeup. Det ska spegla din personlighet och det går alltid att prova igen och tvätta bort dem när du inte blir nöjd.